Hej, Mattias Asper här. Lyssna noga nu. Jag och mina lagkamrater vill göra det vi är allra bäst på. Spela fotboll. Därför är valet enkelt. Vi är alla kunder hos Enkla Elbolaget. Inget krångel, bara el. Och fotboll. När du blir kund stödjer du såklart Mjällby AIF. För Enkla Elbolaget ger oss mer energi.